Värmeland, du sköna, du härliga. Vida skogar är och din klädnad. Långa band av blått vatten och jämlöpande sträckor av blåa kullar kantar dem. Du är så enkel att främlingen inte ser hur skön du är. Du har dina malmfält och gruvor. Där är ditt klappande hjärta. Du har ödslighetens, hemlighetens, rika, sköna krafter. Där är ditt drömmande huvud. Värmeland, du sköna. Så heter det i Gösta Berlings saga, och så talar även värmlänningen av idag. Klarälven, Värmlands blåa band, flyter i breda serpentiner genom landskapet och tjänstgör som naturlig förbindelseled mellan de stora skogarna mot Norge och de stora industrierna ned mot Vänern, som tillverkar pappersmassa och andra skogsprodukter som hör till dagens nödtorft i det moderna samhället. Och på stränderna pulserar livet som det gjort sedan urminnes tider. Kontakten över älven uppehålles medelst broar och färjor eller med smärre farkoster som ibland vevas från den ena stranden till den andra för att kunna tas i bruk när det bäst behövas. Kyrktuppen på Ekshärads vackra gamla kyrka hör hur löven på kyrkogårdens järnkors spelar för vinden, och han har alltid fri utsikt både över älven och bygden. Högt uppe på åsarna brände finnarna skogen och sådde i askan. En hänförande utsikt hade de, men blicken blev ändå ofta inåtvänd och man sa att de såg mera än vanliga dödliga. Ett av de bäst bevarade finnpurterna i Värmland är gården Kvarntorp i Lekvattnet. Det är en förnäm gammal gård, och går man in i stugan tror man sig försatt till ett museum. Allt som finns där har gått i arv från generation till generation, och mor Klara läser varje dag sin postilla så som hennes mor och mormor gjort. Den 100-årige Benalvar hemma på sin gård i Finnskoga, en god representant för värmländskt kärnvirke. Vi lämnar Finnbygden och följer dalgången och älver ner till Ransäter, Erik Gustav Geijers och Fredrik på Ransäts fädernebygd. Karlstad var förr i tiden det vackra namnet Tingvalla och fick stadsprivilegier 1584 av hertig Karl, och är bekant inte minst på grund av att Sola hör till dess attraktioner. Och lyser på kärninger, och lyser på gubber, på Vänes små blomster och bortrötna stöbber. Och lyser på sönner och helig, och lyser på klok och på velig. Ja, så skallar Oskar Stjärne, och detsamma kan sägas även nu. Alla kanske inte vet att Sola i Karlstad ska ha varit en skön gästgivarmansell. Från residenset har man en vacker utsikt över älven och över det internationellt välkända stadshotellet. Den stora branden 1865 lade större delen av det dåvarande Karlstad i aska. Men de vackra gamla gårdarna i kvarteret Almen finns ännu kvar, liksom gamla gymnasiet som uppfördes på 1750-talet. Östra bron hör till stadens sevärdheter. Den blev färdigbyggd 1793 och kan med sina 12 spann betraktas som ett av brobyggnadskonstens mästerverk. Värmland är ju bland annat bekant för sin hästuppfödning. De hästar som med varaslag drar timmerforor eller går för plogen prövar här sin snabbhet på Färjestadsbanan. Under varma sommardagar söker sig Karlstadsbon ut till Bomstabaden med sina härliga sandplager och till Alsterbaden med sina berghällar. Alster kommer också många främlingar. Ty här ligger Björkdungen med Christian Erikssons imponerande granitblock med motiv ur Gustaf Frödings dikter. I Dungens omedelbara närhet ligger Alsters herrgård, Gustaf Frödings födelsehem. Och här är Dungen där göken gol, små töser sprung och här,
med bara fötter och trasig kjol, att plocka dungens bär. Vi fortsätter resan och gör en snabbvisit i det rast framåtgående Kristinehamn, som förr var ett betydande centrum för hela Järnbäraland och som nu upprätthåller traditionerna med en livlig industriell verksamhet. Gertsbergsstenen vittnar om att Kristinehamnstraktens bebyggelse härrör från 500-talet. Gammal är också Råda ödekyrka från 1300-talet. Värmlands Seby i Visslum, som är en av Värmlands största jordegendomar. Vid Kromtorps gård, som kallas det lilla huset med den stora trappan, pågår linskörden för fullt. Och några mil norr därom möter vi en av Uddeholmsbolagets stora fårjordar. Vid stranden av Daglösen ligger den mest idylliska av Värmlands städer, Filipstad. Kyrkan på en udde mellan Skillerälven och Daglösen anses vara en av de vackraste i stiftet. Här har den största av bygdens söner, John Eriksson, fått sitt sista vilorum. Vid foten av kullen står två kanoner, en gåva av John Eriksson. Bergmästaren Frans von Scheele, Bergslagens starke man vid 1800-talets mitt, har fått sitt minne bevarat genom en av Karl Eld modellerad byst. Färden går vidare till en gammal välbevarad hytta i Brattfors. Eller till det moderna industrisamhället Lesjöfors med anor från 1600-talet. Främlingar som gästar Värmland söker sig till sagans Ekeby. Och kavaljersflygen, där så många muntra upptåg utspelades, står oskadad kvar och utövar en stark lockelse på alla som tjusats av Selma Lagerlöfs vidunderliga berättarförmåga. Hennes eget hem, Mårbacka, som årligen besöks av tusentals turister, inbjuder till både beundran och andakt. Här arbetade hon och här levde hon i diktens och sagans värld, och här bjöd hon till fest. Ibland gjorde hon kanske en resa till den närbelägna Sunne, Anders Fryxells hemvist, när han skrev Svenska folkets historia. Sunne ligger omgärdat av gamla herrgårdar, vilka alla passerat revy i hennes berättelser från hembygden. Från Fryken, där himmelens alla vindar stämt möte, ser man Tossebergsklätten. Och på Fryken närmar vi oss Torsby och Fryksände, där en annan av Värmlands stora skalder, Oskar Stjärne, föddes och där han också fått sitt sista vilorum. Oskar Stjärne besjöng bland annat Björkarna där hemma. Björkarna där hemma, mellan vita stammar, skymtar jag doftande klövervita vallar. Skogen där bortom med alvars mörka tallar, böljemjuka åsarnas dunkelblåa kammar. På våren är Värmlands vattendrag fulla av timmer. Och vid skiljeställena sorterar vana flottningsarbetare stockarna innan det sändas iväg på nya, besynnerliga öden och äventyr. Av en kubikmeter massaved blir det 110 kilo papper, 5 kilo jäst och 10 liter 95% i sprit. Eller om vi håller oss till cellullen, så kan vi ur en vedmeter få inte mindre än 200 klänningar. Hur många silkesstrumpor det blir av en meter har vi inte räknat ut. Tillsammans med de här cyklande flickorna tar vi oss en liten funderare vart vi ska styra kosan. Vi väljer att passera den lilla vackra sjön Kläggen med Rännbergets runda gässa till vänster om oss och fortsätter därifrån till Östmarks vackert belägna, spånklädda gamla korskyrka från 1765. På Febovallen går livet sin gilla gång som det gjort sedan generationer tillbaka, och där lockropen fram emot kvällen ljuder så som förr. Lilja, mi lilja, mi ko. Thank you.
Gräsmarks kyrka ligger som så många av Värmlands kyrkor vid stranden av en sjö. Men vi söker oss till västra Värmland. Här finns många minnen från den stora ofredens dagar, från den tid då strider rasade mellan Sverige och Norge. I detta gamla boställe vilade Karl den 12:e en gång ut under sina strapatser. Och i det här soldattorpet bor ännu en indel soldat från Kungliga Värmlands regemente. Eda Skans färdigbyggdes av allmogen 1657 under Karl den 10:e Gustavs regering och var då ett mäktigt bålverk mot Norge och norrmännen. Skansen har under senare år restaurerats och hör till Värmlands förnämligaste kulturminnesmärken. Årgäng är medelpunkten i Nordmarks härad och är kanske mest känt för sina stora marknader, då ett rörligt folkliv brukar utveckla sig med framförallt livliga hästaffärer. Nordmarkingarna är nämligen passionerade hästkarlar med flinka och hårda travare som specialitet. Från Årgäng går det vackra vyernas järnväg som den kallas, vilken förbinder Mellerud med Arvika. En resa på denna bana ger en god bild av det värmländska landskapets mångskiftande natur och fägring. På väg mot Säffle gästar vi en annan av de gamla marknadsplatserna, nämligen Värmlands Nysäter. Idag möts här bussar från öst och väst, nord och syd vid den gamla Kungshögen. Och marknadsgatan med sina gråa av ålder lutande bodar minner oss om forntida marknadsdagars folkliv. Säffle köping är centrum för det stora Billerudsbolaget. Bygden runt om är gammal kulturbygd. Den stora gravhögen invid vattentornet, Olof Trätäljas kulle, bär liksom en del hällristningar, vittnesbörd om att bygdens odling går mycket långt tillbaka. En båtresa från Säffle till Arvika uppför Glassfjorden bör man inte försumma då man gästar Värmland. Infarten genom Kyrkviken till Arvika, som terrassformigt höjer sig innanför viken, hör till de syner som man gärna bevarar i minnet. Konst och konsthantverk har alltid haft gott utrymme i Arvika. Christian Eriksson och hans syskon har satt och sätter spår efter sig. Här ser vi hans syster som dunkar i vävstolen. Hans bror som snickar möbler. Och här slutligen hans son Mats som fortsätter i sin store faders fotspår. Och så har vi krukmakare som alltjämt drejar vackra föremål som besökarna för med sig till andra bygder i vårt stora land. Och nu gör vi ett besök på Folkliga musikskolan i Ingesund, unik i Norden. Ja, men försök att spela den i tredje läget, så slipper du att växla sträng så ofta. Så här. Försök med det. Med denna gamla melodi som underton slutar vi vår resa. Längst upp i norr stiger röken från finngårdarna i en värld av fjärran ensamhet. Milslånga skogsvidder tecknar sina konturer i ödslig enformighet. Men som ljusa inslag ligger dalarna med odlad bygd, älvens breda silverband och de många sjöarna. Värmland är diktens land, men också ett land för vardagslivets hårda arbete. Skalder, konstnärer och uppfinnare har det alltid funnits gott om i Värmland. Vad är det då som har givit dem skaparkraften? Kanske inte minst arvet från Värmland, det glada och tungsinta, det sommarljust vackra och det allvarstungt mörka landskapet kring Lövens långa sjö. Ack Värmeland, du sköna, du härliga land.